Åh, jävlar. Spelar du in nu? Ja, är det här då? Var det, ska jag... Ja, jag ska ha lurarna på mig. Så. Hur vet jag när jag börjar? Är det nu? Jag antar att ni blir lite paffa av att höra mig rappa. Det är egentligen ingenting jag vill att ni skulle ertappa. Men under mina 3 år gående så upp och ner för lärarnas trappa. Är rappen någonting jag inte kunnat undvika att uppsnappa? Ni har provhistoria, men jag bara skämtar. Ni ska inte få några fler prov. Bara den här lilla föreläsningen, sen har ni uppskov. Och Jenny Eriksson säger ingenting, den här gången är det jag som är lyriker. Speleleverna älskar KJ. Kiri kiri kriminell Johan, jag är så trött på honom. Kolla på honom, glider omkring där med sitt fåniga hår. För stora byxor och alldeles för små tröjor. Okej, jag kanske är en lite konstig lärare, men det är ingenting mot vad som pågår hemma i min källare. Ibland vill man bara köra sin grej i skolan, men det blir problematiskt när ungdomen idag är så jävla automatisk. Jag har en piercing, jag har en tatuering. Ni är precis som bajs efter sin kristallisering. Och enligt all sensationssökande journalistik idag kan ni skilja ert beteende på ett spel som heter GTA. Självklart är kidsen våldsamma, lata och slarviga, illaluktande och lätta att förlöjliga av att spela WoW och dricka Power Kings i kalsongerna. SPV-07 knappast ett undantag. Okej, vissa av dem duschar faktiskt varannan lördag. Fast på andra sidan har de inte världens bästa förebilder här på Eurobeat-skalan i berget utav var. Nu har jag snart gjort slut på alla mina pluspoäng. Och då har jag ändå en vers kvar. För det är jag som är Johan, kriminell Johan. Alla andra Johan är inte kriminell Johan. För kriminell Johan kommer aldrig i tid. Aldrig i tid, aldrig i tid. Det är jag som är Johan, kriminell Johan. Alla andra Johan är inte kriminell Johan. För kriminell Johan kommer aldrig i tid. Aldrig i tid, aldrig i tid. Jag är siare i sista versen. För jag säger sanningen om vad som händer med livet och alla människor efter studenten. Den största skillnaden mellan bara ung elev och gammal lärare. Lärare föddes först och eleverna ett par år senare. Ni kommer aldrig bli smartare än vad ni är. Oavsett om betygen brister eller bär kommer ni stanna i denna misär. 90% av er kommer att jobba på McDonalds. Resterande 10% kommer inte ens att råda äta där och det är misär. För den här takten som jag springer i när jag är 30 kommer fortfarande pilla naveln, snusa, vara svettig. Dricka öl och spela spel, gör om varenda fel. Försova mig en hel del, fuska till min fördel och vara stel i varenda kroppsdel. Supit ner min lever till sin minsta beståndsdel och förmodligen har min longboard som enda ägodel. Åka runt på parkeringsplatsen med 2 långfingrar där uppe, brallorna nere och ballen ute. Så alla ni som tror på framtiden, knäpp upp skärpen, dra ner byxorna och sen huka er fram, placera huvudet i er ändtarm och märk att framtiden kanske ändå är ganska varm. Det är jag som är Johan, kriminell Johan. Alla andra Johan är inte kriminell Johan. För kriminell Johan kommer aldrig i tid. Aldrig i tid, aldrig i tid. Det är jag som är Johan, kriminell Johan. Alla andra Johan är inte kriminell Johan. För kriminell Johan kommer aldrig i tid. Aldrig i tid, kommer dö i förtid. Yeah. Här kan man inte stanna. Jag drar till Kanada. Nu är det inte mitt ansvar längre. Hej då.